Lilla. Sådär ja. Här är listan för vad jag behöver för att få den ultimata sommaren. Punkten gått ut 9:00-tal. Det har jag redan gjort för att det var idag. Så att det är bara klart. Och talet det gick... Gud vad många det var. Där. Det gick bra. Båda mina föräldrar är utomlands. Mamma och Ebba är på Öland. Och pappa är på affärsresor i Thailand. Och jag liksom övertalar dem att få vara hemma själv. Fast mormor ska titta till mig ibland. Jag ska utvecklas, börja ta ansvar och bara mogna på ett sätt jag aldrig har någonsin mognat förut. Jag ska inte leka med astmasprayen längre. Jag är för stor för det. Nej, nu måste jag trycka in lite fett i min kropp. Sen njuta av ensamheten och sen börja sommarjobba. Alltså den här listan är så jävla komplett så det är inte klokt. Den är så jävla bra, eller hur Phoebe? Phoebe, var ska du? Ha det bra! Woo! Hallå? Vad fan? Jag kommer dö utan flytande kalcium. Min kropp kommer förtvina. Hur kunde du lämna honom utan mjölk? Aha. To the beach, each, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, oh, let's go get it down. The sound, oh, yes, I'm in the zone. Is it 2, 3, leave a good tip. I'm a blow. Min granne, min skolkamrat och min själsfrände. Hon vet bara inte själv om den. Oh shit. Åh, tur. Sånt jävla flyt att jag råkar ta en tidning om vetenskap. Imponerande, William. Bra, nu verkar du smart. Säg något till henne. Säg något, bara säg något. Krysta fram något. Halloj! Hej. William heter jag och Sara heter du. Vet du, vi bor i samma bostad. Visste du det? Alltså i samma hus. Och på samma skola. Eller alltså... Vi bor ju inte i skolan, men man vill ju bara dra därifrån på dagarna. Eller alltså, jag skulle aldrig skolka så. Men jag är väl ingen pluggis, jag är nog medelperfekt. Okej, då vet jag. Sara Kjernell, 9B. Hej, här står jag och läser lite fakta om valar. Älskar att vara intellektuell och smart och så. Visste du att valar... Hej! Du köper den här eller? Det är ingen jävla bibliotek det här. Nej, eller jag skulle köpa mjölk, men eftersom jag älskar vala så jävla mycket så jag tar allihopa. Love to whales! Jag gillar tjejer också, men mest val. Eller alltså jag gillar mest tjejer, men valar är också en bonus. Vi ses sen Sara. Hej då Simon, tack och hej! Ja, tack och hej. Tack och hej. Så jävla trevlig kille. Ja, dagens ungdom. Ensam hemma alltså. Helt ensam. Hemma. Det klarar jag. Mamma! Sara. Va? Sara. Du belammar Anna med dig. Ingen kompis. Hej, du har kommit till Amandas mobil. Jag kan inte svara just nu. Ja, hej, det är Katrin. Lämna ett meddelande. Hej, du har kommit till Maria S. It's Jocke in the phone, man! Du kan lämna ett meddelande till Tom. Shit, hur funkar den här telefonsvararen? Hur sätter man igång den? Hej, du har kommit till Annas telefon. Och är det William? Sluta ring.
Vi har faktiskt slutat nya nu. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go. Jävel. Tycker du det är synd om dig, va? Ja då, jag är nog den ensammaste människan i världen. It's my birthday. It's my birthday. Typiskt. Ja. Jag vill nog ha lite syltetårta i alla fall. Nej, det finns inte de som har det värre, banne mig. Jag har ju dig, Phoebe. Jag älskar dig. Åh gud, nu måste jag sova. Balkong. Hej mamma. Kul. Jo, det är bra. Eller alltså natten har varit bra. Det är alltså, jag sov och druckit vatten. Alltså druckit vatten, jag har inte druckit alkohol. Ska jag dricka? Ja. Jo, men det är bra. Jo. Nej, jag onanerar inte. Jag springer. Jag är sent till sommarjobbet. Jag kan inte riktigt prata nu. Ja. Skitbra. Ja, men jag älskar att sakna dig med. Okej. Bra. Bra. Hej. Jaha. Nu då?